5G är som väntat en av de stora trenderna här på MWC, och även om kinesiska Huawei stal the limelight genom att visa upp marknadens första kommersiella 5G-chipset och 5G-routers, så har man på svenska Ericsson en vana faktiskt att vara väldigt duktiga på att visa upp hur tekniken faktiskt kan användas. Förra året var vi här och lekte rörmokare med hjälp av 5G och virtuell verklighet. Här har vi drivit en gruva. Vi har stått med schaktmaskiner och grävskopor och styrt dem helt trådlöst med hjälp av 5G. Och det Ericsson visade upp här, det var hur man kan använda fördelade, distribuerade 5G-nät. Vilket en svensson förklaring skulle kunna vara att man som företag hyr in sig på ett privat 5G-nätverk. Man tar och sätter ett datacenter i exempelvis då ett gruvområde, skapar sitt lokala 5G-nätverk så att du kan styra alla apparater och enheter helt trådlöst. Skillnaden då som kommer nu med 5G, det är inte bara det här att du har höga hastigheter och bandbredd, utan det viktigaste här är latenser. Att när du gör en rörelse så ska det översättas så här snabbt istället för att det ska vänta. Och det här är ju kritiskt när du faktiskt ska styra alltså hundratals maskiner, jättestora, väger flera ton. Du måste kunna ha kontroll på dem. Vi testade här och man visade hur man hade en 5G-server uppe i Stockholm, och vi styrde en maskin med en joystick, en billig Trust joystick av allt, och vi kunde känna att det var lite fördröjning. Sen hade man en annan joystick där man hade då ett distribuerat 5G-nät här i Barcelona, och då var det nästan instant när vi gjorde rörelser med kontrollen, direkt så översattes det till själva maskinen. Skillnaden då i siffror är att uppe i servern i Stockholm ligger man på kanske 150 millisekunder, medan man här nere ligger på 5 millisekunder när man har det distribuerade nätet. Och det här är ju kritiskt för som sagt gruvbolag eller andra företag som vill ha sina egna 5G-nät. Det här kommer faktiskt att komma ut på marknaden, det kommer finnas tillgängligt kanske redan nästa år. Och tanken är att företag kontaktar en internetleverantör och säger att okej, vi vill ha ett eget nät så vi kan styra grejer trådlöst, och sen så fixar man det då tillsammans med operatören och Ericsson. Det här går på sätt och vis att göra med 4G redan idag, men där är latenserna 20 millisekunder och över, och det är inte helt, det är helt enkelt inte tillräckligt bra när det kommer till sådana här maskiner. Och man såg även där vi kunde använda ett VR-headset där man hade kamera i maskinen, så du ska kunna sitta som arbetare i ett kontrolltorn eller i soffan hemma och styra de här schaktmaskinerna, och du behöver då inte vara fysiskt i gruvan, vilket också är positivt för ur en säkerhetsaspekt och säkert kostnadsmässigt också. Så att ett intressant sätt hur man kan använda 5G, och det är inte så direkt konsumentinriktat, men kul är det. Om ni inte har förstått det så har vi jäkligt roligt i Barcelona i alla fall, och vi hoppas att ni också har det när ni ser våra videoreportage. Så ge oss jättegärna en tumme upp om ni tycker om det. Tycker ni inte om det, ge oss en tumme ner och förklara varför, så ska vi försöka göra det bättre. Har du kul, Carl? Ja, skitkul. Ja, också, och många med oss. Som sagt, följ oss på YouTube, Facebook, nordicharbor.se och Instagram, så ses vi. Ha det gott!